Hej allihopa och varmt välkomna tillbaka till en ny video här på min kanal. Idag så ska ni få följa med mig när jag går igenom alla mina sminkborstar och rensar ut och organiserar om lite. De senaste åren så har jag haft alla mina sminkborstar i den här krukan från IKEA. Men jag är lite trött på den här. Det är liksom ganska ofta som jag liksom inte hittar vilken borste jag vill ha, speciellt vad gäller ögonborstar. De liksom försvinner lite så i mängden. Plus att det börjar bli lite fullt här i. Jag känner att jag kanske har borstar som jag inte använder så mycket, som jag inte behöver ha kvar. Så jag känner att det är helt enkelt dags att gå igenom de här lite. Och jag har köpt en ny förvaring till mina borstar. Och det här är en borsthållare från Zoeva som jag faktiskt har kollat på ganska länge. Och nu passar jag på att köpa den när den var på rea, så den kostar typ bara strax över 100-ringen. Och den ser ut så här. Bara en så akrylhållare med två stycken större fack och två stycken mindre fack. Så min tanke är att jag kanske kommer ha ansiktsborstar i de stora facken och ögonborstar i de mindre facken. Så får vi se, är det så att det blir plats över kanske man kan ha typ sminksvampar och så i någon av de mindre. Vi får se hur det blir. Men innan vi börjar organisera så ska jag ju som sagt då gå igenom och rensa ut lite bland borstarna. Så vi kör igång med det direkt. Okej, jag tänker då att jag börjar med att bara hälla ut alla borstarna och sen sortera dem i ansiktsborstar och ögonborstar. Så här har vi då alla mina ansiktsborstar och här har vi alla mina ögonborstar. Jag passade även på att faktiskt räkna igenom dem, för jag tänker att det kan vara lite kul att se hur många det blir kvar, hur många jag rensar ut och så vidare. Så jag räknade till att det här var 64 stycken borstar, varav 20 är ansiktsborstar och 44 är ögonborstar. Men jag tänker nog att vi börjar med ansiktsborstarna eftersom de är lite färre, så tar vi ögonborstarna sen. Här har vi då alla mina ansiktsborstar och som ni kanske ser så har jag lite blandade märken. Jag har en hel del Real Techniques, jag har lite flareborstar, jag har en Kaleidosborste, Ecotools, några sådana här laxiborstar. Så ja, lite gott och blandat helt enkelt. Och jag tror nog kanske inte att jag kommer göra mig av med så många av mina ansiktsborstar. För de flesta av de här använder jag ändå ganska ofta. Så jag kan börja med vilka liksom jag vet att jag inte kommer göra mig av med. Och då har vi bland annat den här borsten från Bare Minerals. Det är deras Supreme Finisher. Och det här är faktiskt min absoluta favorit att använda till bronzer. Så den kommer definitivt inte försvinna någonstans. Sen så har jag de här tre borstarna som jag använder allihopa till highlighter. Vi har LH Cosmetics 306. Vi har Kaleidos H1 och vi har Flare 206 Precision Highlighter Brush. De här är ganska lika men ändå lite olika varandra, vilket gör att jag oftast använder dem allihopa, men lite beroende på vad jag känner för. Den här från Kaleidos till exempel är lite större och liksom lite så, vad ska man säga, fluffigare och lite tätare i stråna, vilket gör att den plockar upp lite mer produkt. Så den brukar jag använda när jag vill ha en ganska så extrem highlighter, när jag liksom verkligen vill att det ska synas mycket. Medan de här två från LH och Flare är lite mindre, lite så, lite liksom mindre kompakta eller vad man ska säga. Vilket gör att de inte riktigt plockar upp lika mycket produkt och kanske liksom sprider ut lite mer, medan den här lägger det lite mer liksom rakt på. Den packar på lite mer medan de här lägger det lite lösare på, om man nu kan säga så.
Dock så är den här lite så fluffigare, medan den här känns lite mer precis. Så som sagt, jag använder ändå alla de här tre väldigt mycket och tycker om alla väldigt mycket på olika sätt. Så de kommer jag behålla allihopa. Sen så har jag de här två borstarna som jag använder om jag vill använda en borste för att lägga min foundation. Vi har dels Buffing Brush från Real Techniques. Det här är en gammal favorit. Jag har haft den här i många, många, många år och tycker att den funkar superbra just till foundation, men även om man har något så foundation puder, alltså en puder foundation. Så den kommer jag definitivt behålla. Det är en stor favorit. Medan den här från Flair som heter 108 Foundation and Concealer Brush. Det här är ett lite nyare tillskott till min borstkollektion, men jag tycker väldigt mycket om den. Speciellt den här sidan just för att lägga foundation, men även den här sidan som jag ibland lägger concealer på ögonlocket med. Eller om jag har lite bråttom även i ansiktet. Så den här kommer också få stanna kvar i. Här har vi två likadana borstar från Real Techniques. Det här är deras setting brush och det är just precis vad jag brukar använda de här till. Att sätta puder under ögonen. Också gamla favoriter. Man ser att de ser lite så äckliga och slitna ut. Men därför att de har varit i min kollektion i väldigt många år. Så de kommer också få vara kvar. Sen så har jag två borstar här som jag tycker om att använda till rouge. Dels LH Cosmetics 310. Men även Flair Duo Contour Brush. Den här hade jag tänkt att ha som kontorborste, men jag har faktiskt föredragit att använda speciellt den här sidan till rouge. Tycker den funkar toppenbra. Och ibland använder jag även den andra sidan till rouge om jag vill lägga lite mer, ja, på lite mindre yta helt enkelt. För den är ju lite mindre och lite fluffigare så. Så de kommer jag också behålla. Tycker jättemycket om dem. Här har vi två favoriter att använda till puder. Jag brukar använda den här powder brush som är lite större om jag liksom vill lägga det över, alltså får det att gå lite fortare liksom. Medan jag använder den här multitask brush oftast. Men jag tycker ändå om båda två och vill behålla båda två. Och båda de här också från Real Techniques och gamla favoriter. Det här är en Duo Fiber Brush från Real Techniques och det här är också en borste som jag använder i princip varje gång jag sminkar mig. Dock så, alltså egentligen så använder jag den inte till något jättespeciellt, för det jag använder den till är att borsta bort om det har fallit ner produkt under ögonen. Men den är så pass bra till det, för den är liksom så, den är inte så tät helt enkelt. Den sprider inte ut produkten utan den bara borstar bort produkten väldigt lätt. Vilket är perfekt just när det har ramlat under ögonen. Så den kommer jag också absolut behålla. Sen så har vi faktiskt en borste som jag börjat använda bara senaste månaderna väldigt mycket. Och det är den här från Luxy som heter Small Duo Fiber nummer 524. Också en Duo Fiber borste men lite mindre. Och den här har jag faktiskt använt till att göra min contour. Vilket jag tycker har funkat väldigt, väldigt bra. Så den här kommer jag också att behålla. Den här från Real Techniques som heter Duo Fiber Contour Brush är också en borste som jag använt en hel del till contouring. Som sagt, nu på sistone har jag främst sträckt mig efter den från Luxy. Men det här är också en sån borste som har funnits i min kollektion länge och som jag ändå har använt till och från väldigt mycket just till contour. Så jag känner att jag vågar inte göra mig av med den, för jag tänker att det kan nog komma en period jag kommer vilja använda den till contouring igen. Sen så har vi de här fem borstarna kvar och det är väl de här som jag kanske är lite osäker på om jag har behov av eller inte. Till att börja med så har vi den här från Gloss Gods. Det här är nummer 1 står det här, som är en ganska stor, ganska tät borste. Och den här är ganska ny i min kollektion, för den här fick jag med på köpet när jag beställde, det måste nog ha varit Incendio-paletten när jag beställde den. Och jag har faktiskt inte liksom använt den här så mycket. Jag har testat den några gånger. Tycker den har funkat bra, men det är inte så att det har blivit någon ny liksom favorit. Men i och med att den är så pass ny så känner jag nog ändå att jag vill ha kvar den i min kollektion och testa den lite mer. För jag tror nog att jag kan komma och gilla den väldigt mycket till exempelvis bronzer. Sen så har vi den här från Luxy som heter 522 Tapered Highlighter. Och den här hade jag en period nu ett tag där jag gillade att använda den till mitt löspuder väldigt mycket.
Dock så har jag lite så redan gett upp det. Alltså det var ett tag som jag kände att det funkade väldigt bra. Men nu senaste veckorna när jag sminkat mig har jag väl kanske inte känt att det kanske har funkat lika bra längre. Så det här är en sån som jag nog tänker att jag kanske ska göra mig av med. Det här är en borste som jag i princip inte har använt någonting. Jag tycker den är väldigt snygg, jag tycker den är skön att hålla i. Men jag har liksom inte hittat något användningsområde för den. Så den här kommer jag att göra mig av med. Här har vi en gammal favorit från Sleek. Jag vet inte ens om den här har ett namn. Jag fick den här i ett kit som jag faktiskt vann för jättemånga år sedan. Och det här var väldigt länge min absoluta favorit att lägga highlighter med. Nu har jag som sagt dock andra borstar som jag föredrar att lägga highlighter med. Så jag känner att den här nog faktiskt har gjort sitt. Och att den inte har en plats i min kollektion längre. Och sist men inte minst har vi den här från Ecotools. Eller So Eco. Och det är deras blush brush. Och den här är lite så, jag har använt den liksom lite så till och från. Och tycker ändå ganska mycket om den. Har ibland använt den till puder, ibland till rouge. Och jag tror nog faktiskt ändå att jag vill ha kvar den. Det är inte liksom min absoluta favorit, men det är ändå en borste som jag använder med jämna mellanrum. Så den kommer nog få stanna kvar i min kollektion. Så då har jag alltså rensat ut 3 stycken borstar bland mina ansiktsborstar, vilket betyder att jag då har 17 ansiktsborstar kvar. Känns ändå bra, som sagt, jag gillar ju de flesta av de här borstarna så jag hade inte förväntat mig att rensa bort så många. Men det känns ändå bra att ta bort dem som jag ändå känner att jag inte har någon användning för. Så nu då går vi vidare till ögonborstarna som ju är lite fler. Okej, jag tänkte faktiskt att jag ska börja med att visa er den här borsten. Jag vet inte om ni kanske känner igen den, för den saknar nämligen en del. Det här var en borste som jag fick i en Look Fantastic-box för bara typ någon månad sedan. Jag tror det var förra Look Fantastic-boxen. Och jag blev superglad över den för att jag gillar den här väldigt mycket och använda i mina bryn. Men som ni ser så har den redan gått sönder. Jag tror det är ganska enkelt att bara limma på den igen. Men det jag faktiskt funderar på att göra är att bara behålla den här delen. För den här delen har jag ändå inte använt någonting. Och sen att jag har den här i badrummet. För jag brukar vilja ha en sån här brynborste bara ifall jag liksom vill lägga lite snabbt med min brow soap innan jobbet eller så. Så i badrummet just nu har jag en annan brynborste, men då tänker jag att jag kanske ska byta ut de två. Vi har en till brynborste här från Flair. Det här är deras 405 Duo Brow Brush. Tycker jättemycket om den brynborsten. Den har även en snedställd brynborste, sån som man liksom målar brynen med på andra sidan. Den här passar inte riktigt mina bryn, den är lite för bred. Men som sagt, jag gillar själva borsten väldigt mycket så jag kommer behålla den. Sen så har vi här alla mina Kaleidos-borstar. Här har vi dem. Och de här borstarna älskar jag så jag kommer inte göra mig av med någon av dem. Den här tycker jag supermycket om. Det är Kaleidos S1 som är en väldigt stor fluffig borste som jag älskar att använda när jag ska lägga en första färg i globlinjen och vill ha det liksom väldigt mjukt och väldigt lätt. Tycker jag att den här är fantastiskt bra. Sen har vi en lite mindre blendingborste som också funkar superbra dock. Har handtaget gått sönder lite här då min son försökte använda den här som en nyckel i dörren. Så kan det gå. Sen så har vi den här som heter S3. Som är en lite så plattare men ändå fluffig borste. Tycker väldigt mycket om den också. Sen har vi en mindre platt, S4. Som inte är så fluffig utan mer liksom bara platt och bra att packa på skugga med.
som jag också har gjort. Så jag får lite skugga här på händerna. Och sist så har vi här S5 som är en liten fluffig borste som jag älskar att använda på nedre fransraden. Så de här kommer jag definitivt behålla allihopa. Tycker de är toppenbra. Ett par andra blendingborstar som jag älskar och som jag använder väldigt ofta är de här två. Dels så har vi den här från Zoeva som heter 228 Lux Crease. Det här är min absoluta favorit att använda i globlinjen. Skulle jättegärna vilja ha fler borstar från Zoeva faktiskt, för det här är den enda som jag har testat, men jag älskar den. Så det är också lite anledningen till att jag kanske vill rensa ut lite borstar som jag inte använder, för jag är så himla sugen på att köpa något borstkit från Zoeva och testa mer därifrån. Så den kommer definitivt stanna kvar, skulle jättegärna vilja ha fler av samma. Den här borsten kommer från Morphe och heter M433. Det är en lite så också plattare men ändå fluffig borste som jag tycker är toppenbra när jag vill lägga lite mer precis i globlinjen men ändå vill sudda ut mycket. Så den kommer jag också definitivt behålla. Den här från MAC, nummer 217, är lite samma men lite mindre, så den är också väldigt bra när jag vill lägga lite mer precis. Så den kommer jag också ha kvar. Sen så har vi ett helt gäng borstar här från LH Cosmetics, också ögonborstar som jag tycker jättemycket om. Min absoluta favorit är den här, nummer 303. Det här är min absoluta favorit att använda på nedre fransraden. Jag gillar ju att ha ganska mycket skugga. Och den här är liksom lite större men suddar ut så himla fint samtidigt som man lägger skugga. Så det här är en stor favorit i min borstkollektion. Tycker också väldigt, väldigt mycket om 333. Deras typ så snedställda borste. Om jag vill måla bryn eller måla lite liner med en skugga eller så. Så alla de här borstarna är borstar som jag använder väldigt mycket. Men just de två tycker jag definitivt extra mycket om. Men de får vara kvar allihopa också. Sen så har jag den här borsten från Brushworks. Den här fick jag också i en Look Fantastic box. Och som ni ser så har den här hållit bättre än vad den andra hade gjort. Den är inte trasig. Men den här, det här är en dubbelsidig borste. Med en snedställd borste på ena sidan. Och sen den här stora platta borsten på andra sidan. Och just den här stora platta har jag älskat att använda. Jag tycker den är så himla bra på att plocka upp när typ skimmerskuggor och så. Och plus att den passar perfekt till mitt öga när jag vill göra cut crease. Så det här har faktiskt blivit en ny favorit, vilket jag kanske inte hade förväntat mig. Men den får absolut vara kvar. Just ja, här såg jag att jag har en till sån här snedställd borste från LH Cosmetics. Den ska självklart också vara kvar. Här har vi också en lite så oväntad favorit. Det här är Luxe 121 Mini Tapered som är en ganska så fluffig borste men som är ganska platt på toppen. Så den har liksom en ganska rak platt topp. Och den här har jag älskat att använda på nedre fransraden när jag vill ha ett väldigt så mjukt resultat. Så det här var en sån borste som jag kanske inte trodde att jag skulle få så mycket användning av, men som faktiskt har blivit en favorit. Så den kommer också vara kvar. Här har vi en av mina gamla favoriter. Det här är MAC 224 som var min absoluta favorit blendingborste förr. Men jag använder knappt den här längre för att den är ganska så sticksig jämfört med mina andra borstar. Och i och med att jag har andra blendingborstar som jag gillar så mycket mer just nu så blir det liksom inte att jag använder den här längre. Så jag funderar eventuellt på antingen att jag faktiskt gör mig av med den eller att jag bara tar in den och har den som så extra borste i badrummet. Men att jag liksom inte har den bland mina vanliga borstar. Eventuellt att jag tar in den i badrummet, för det känns ändå lite, jag har haft den så himla länge och jag har använt den så mycket, så jag vet inte om jag liksom vågar göra mig av med den ifall att jag skulle börja sakna den. Men den kommer i alla fall inte få vara kvar bland mina vanliga borstar. Sen så har jag två stycken av Real Techniques Base Shadow Brush. Det här är också borstar som jag har haft väldigt länge i min kollektion och som jag har fått väldigt mycket användning av. Det kanske inte är några favoriter längre, men jag tycker fortfarande ändå att de funkar väldigt bra om man vill liksom lägga en skugga på locket lite så lösare liksom.
Och inte riktigt packa på utan bara lite så svepa över locket. Så jag kommer att behålla dem. Här har vi en gammal borste från Sleek som faktiskt också är en stor favorit. Det är en väldigt så liten fluffig borste bara. Som jag tycker funkar superbra när jag vill lägga typ i yttre globlinjen, yttre vet. Så använder jag väldigt ofta den här. Så den kommer jag också behålla. Sen så har jag två stycken borstar från Urban Decay som jag har fått med i paletter. Den ena fick jag med i Naked 3-paletten och den andra vet jag inte. Kanske typ vanliga Naked-paletten eller någonting. Men med de här borstarna, det är dubbelsidiga borstar. Och jag älskar den här sidan av borstarna som är lite så typ platta men ändå fluffiga borstar. Som jag tycker är toppenbra för att plocka upp mycket produkt och applicera och bygga på. Eller liksom, när jag vill ha det ganska pigmenterat liksom, så tycker jag att de här funkar väldigt bra. Så de kommer jag också behålla. Sen så har jag två stycken pencil brushes, en från MAC som heter 219 och en från Morphe som heter M431. Relativt lika borstar och jag använder dem väldigt ofta, både för att applicera inne i inre ögonvrån men även längs nedre fransraden, så de här kommer också få stanna kvar. Sen så har jag två stycken lite så mindre fluffiga borstar här. En är faktiskt från ELF, deras Professional Eye Crease Brush, och en är från Luxy och heter 141 Mini Round. Det här är också två borstar som jag använder ganska ofta. Den från ELF använder jag faktiskt väldigt ofta i inre ögonvrån och den från Luxy använder jag ganska ofta på nedre fransraden, så de kommer också få vara kvar. Här har vi en till borste från Luxy, deras 209 Large Shader. Den här tycker jag också är väldigt bra just för att plocka upp och packa på så ögonskugga men ändå liksom med lite mjuka kanter, för den är ändå lite så fluffig. Så den kommer jag också ha kvar. Sen så har jag den här borsten från Real Techniques som är en Angled Shadow Brush. Och det är precis vad det låter, en snedställd skuggborste som är ganska så fluffig. Inte liksom min mest använda borste, men ändå en borste som jag uppskattar att ha ibland när jag vill lägga lite mer så, applicera lite så snett typ. Så det här är ändå en borste som jag vill ha kvar i min kollektion, för det, jag har ingen liknande. Här har vi en till från Real Techniques som jag gärna vill ha kvar. Det här är deras shading brush, tror jag det står. Det har försvunnit ganska mycket, men det här är bara en liten, lite så småfluffig men ändå platt borste. Den här tycker jag också väldigt mycket om att applicera med inre ögonvrån framförallt. Här har jag en till gammal favorit från MAC. Det är deras vad heter den nu då? 239 tror jag. Det här är så här en gammal klassiker liksom. Platt, ganska, alltså den är mjuk men ändå lite så hårdare och väldigt bra så att plocka upp och packa på produkt med. Inte min absoluta favorit längre, men ändå en borste som jag använder väldigt mycket. Så den kommer jag också behålla. Här har vi faktiskt en till borste från ELF. Det är en contour brush. Det här är en ganska så hård, rund borste. Egentligen kanske inte så här någon favoritform vad gäller borste, men jag får ändå väldigt mycket användning av den här, för det här är också en sån borste som jag väldigt gärna använder i inre ögonvrån, så den kommer jag också behålla. Sen så har jag en till gammal goding från Sleek här, en till lite så platt men ändå lite småfluffig borste. Som ni märker så gillar jag den typen av borstar, så det är också en sån som jag ändå sträcker mig efter ganska ofta, och därför så vill jag gärna behålla den. Resterande borstar här dock tror jag nog att jag kommer göra mig av med. Jag har dels de här från Urban Decay som också kommer från så här paletter. Det är från deras Vice-paletter. Jag använder den här borsten ibland som är en liten så plattare borste. Men jag känner inte att jag använder den tillräckligt ofta för att vilja ha kvar dem. Så de kommer jag göra mig av med. Här har vi en borste från Anastasia som jag i princip aldrig använder. Det här är en sån som jag kanske råkar använda ibland när jag inte har någon annan typ. Så den kommer jag faktiskt inte heller behålla. Här har vi en till från Urban Decay som kom i deras Smoky-palett.
Har en ganska så stor fluffig borste på ena sidan och sen en liten mindre så pencil brush. Men ingen av de här är direkt favoriter. Så de kommer jag faktiskt också göra mig av med. Sen så har jag den här från Real Techniques som är en essential crease brush. Det är en ganska så liten borste för creaset. Och egentligen så kan jag inte säga att jag har någonting som liknar den här riktigt i min kollektion. Så på så sätt känner jag att jag kanske borde behålla den. Men samtidigt så vet jag att det är väldigt, väldigt sällan som den här faktiskt kommer till användning. Så jag tror faktiskt ändå att jag gör mig av med den. Här har vi en liten snedställd borste från Sleek. Har typ aldrig haft mycket användning av den här för jag tycker den är alldeles för tjock. Så nu är det definitivt dags att göra mig av med den. För den här har jag också haft i många, många, många år. Här har vi en nostalgisk borste. För det här var nämligen min allra första blendingborste. Det här är Blending Eye Brush från Elf. Tror jag betalade typ en tia för den här. Och som ni ser så kanske inte är den bästa blendingborsten. Det är mer som en liten så större pencil brush skulle jag säga. Men nu för tiden så är det väldigt sällan som jag använder den här. Så jag tror faktiskt att det är dags att säga hej då. Även om det skär lite i hjärtat bara för att det var min allra första blending brush. Jag kanske behåller den och så här ramar in den liksom bara. Här har vi också en gammal från Elf, deras eyeshadow brush. Tror jag beställde den här samtidigt som en blending brush. Bara en lite så plattare borste. Men ingenting som jag använder särskilt ofta. Så den kommer jag också göra mig av med. Och sist men inte minst en till Elf borste. Och den här heter Eyeshadow Sea Brush. Den här tror jag faktiskt ändå att jag kommer behålla. Den här har lite samma form som den som jag precis visade, men den här är lite mjukare och lite bättre på att plocka upp produkt. Och det här är ändå en sån borste som jag använder lite då och då. Den funkar bland annat väldigt bra om man vill lägga till exempel lite produkt på brynbenet. Så jag tror nog faktiskt ändå att jag kommer behålla den här. Men det var allt och då har vi då de här borstarna som jag nu har rensat ut. Så vi hade 3 ansiktsborstar och så har vi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 och en halv. Men vi säger 10 borstar som jag ska göra mig av med. Så totalt 12 borstar eller 12 och en halv borstar då kan man väl säga. Så har jag inte gjort mig av med jättemånga. Det betyder alltså att jag har cirka 52 borstar kvar. Men det spelar egentligen ingen roll hur många borstar jag gör mig av med eller behåller. Huvudsaken är att de borstar som är kvar i min kollektion är borstar som jag faktiskt använder. Och som sagt, de borstarna som jag har här är inte borstar som jag använder. Så det känns bra. Då har vi alltså rensat färdigt nu, vilket betyder att det är dags för det roliga, nämligen att sortera det här i min nya förvaring. Kul, kul, kul. Jag tänker att jag börjar med ansiktsborstarna. Så där, det där fick ju absolut plats. Då har vi alltså lite mer så rouge och highlighter och bronzer och contour borstar i den här. Och här har jag då lite mer så basborstar. Toppen, toppen. Då går vi vidare till ögonborstarna. Där har vi det då klart. Gud, så himla skönt det här känns. Det känns verkligen som att jag kommer ha betydligt lättare att hitta rätt borstar och slippa lägga tid på att leta reda på dem. Sen får vi se hur bra den här ordningen kommer hållas. Speciellt i och med att jag har en son som älskar att hålla på med mina sminkborstar också. Men nu har jag ju åtminstone en organisering liksom.
Vilket känns toppen bra. Frågan är dock om jag kanske kan få plats med min svamp här i basdelen också. Jag har den här svampen från Linda Hallberg och det är typ bara den jag använder. Så jag tänker den kanske vi bara kan pilla ner lite där. Så hamnar den bland basborstarna också. Perfekt! Jag är så himla nöjd! Men det här var faktiskt allting som jag hade att bjuda på i den här videon. Jag hoppas verkligen att ni tyckte om den. Om ni gjorde det får ni gärna ge en tumme upp. Och sen så hörs vi i nästa video. Hej då allihopa!